Ja, det var ingen vidare lopp för mig, men skönt att det är gjort i alla fall och att man äntligen får komma igång och börja tävla. Vad var det som inte var bra idag? Nej, jag vet inte. Jag kände mig så här hyfsat och stark vissa partier, men det var framförallt liksom diagonalåkning som inte riktigt stämde och ja, tappade säkert lite på stakningen också. Men nej, det är så här i början. Det tar några tävlingar ibland innan så att man kommer in i liksom rätt åkkänsla och teknik. Sjunde plats, 1.40 efter Belov. Beror det på att du inte har släppt upp formen ännu eller? Ja, som sagt, många faktorer säkert. Det svänger lite grann upp och ner den här tiden och ryssarna är stark. Jag tror att det här hade nog räckt ganska långt för honom idag på en världscup. Så att, det är ett bra startfält vi hade och det är ju roligt. När du själv får ett sånt här besked veckan innan världscuppremiären, hur påverkas du av det? Inte speciellt mycket, men det är klart att det är alltid trist att inte få bra resultat liksom. Men jag vet ju ofta att ja, håller jag i träningen och jag kör efter min plan så brukar det förr eller senare släppa. Jag är svårt att tro att jag kommer göra dunderlopp i Kusamo nu, men hur som helst är det liksom, man får fortsätta nöta på för att hitta rätt känsla. Och det stora målet ligger ju inte nästa helg utan fram i februari. Precis, det är ju i VM-finalen som det verkligen gäller och det är där man vill lyckas som mest.